Hejsan allesammans och välkomna till en helt ny video på en helt ny realm, på en helt ny serie. Den här serien heter Naddet på Vermania. Och det här är en realm rättare sagt som är skapad av Drimse. Många känner till han som Drimse, många känner till han som Drimse spelar. Alltså den youtuber som har varit med länge på YouTube. Jag har följt han under en lång tid, från begynnelsen nästan. Så det är riktigt kul att jag fick joina hans realm. Och den här realmen är inte så gammal, den är ungefär 8 dagar gammal. Så att jag har bara spelat på den i typ 3 timmar, var det sen jag fick ansluta mig till den. Så att jag har inte så mycket saker. Det är faktiskt så att jag spelade in en video. Fast jag gjorde den gamla klassiken. Att jag spelade inte in, utan jag stoppade inspelningen. Ja, så att det blev ingen inspelning. Men det jag gjorde var att jag, det var en kulle här som jag huggde ner bara. Det var det faktiskt det enda jag gjorde. Ja, det var inte så roligt att kolla på. Så att i den här videon ska vi börja bygga lite på huset. Det är faktiskt medieval-tema. Och för er som inte vet vad det är, så är det lite medeltid. Ni ser ju på husen här. Medeltid, överallt. Överallt är det medeltid. Så att det vi ska göra är att vi ska bygga ett medeltidshus. Nu, jag suger inte, men det tar mitt huvud en liten extra stund. Jag är lite van för att bygga lite. Vad var det där? Åh, en sån! En sån krokus macaronus. För fan, en sån vill man inte ha i huvudet. Aj, för fan, nu kommer han hit. Satan! Gatan, jag vill inte. Nej, försvinn från min åsyn, den lilla jävel. Nej, inte hit. Ja, han attackerar Fredman. Aj. Det här är roligt, se. Vem tror ni vinner? Vem tror ni vinner? Ja, vi kan inte tänka på det. Nu ska vi börja bygga här. Som ni ser så är det lite ojämnt. Jag kommer antagligen i framtiden bygga ut här. Här bak. Det första ska jag ta och sätta en skylt här. För jag kommer inte hinna bygga klart. Och jag kan ändå sätta ut att jag äger det här området. Så, ja, något sånt. Det var jävligt fult. Jag har ju min gamla signaturgrej som bygger. Men fan. Ja, som typ bara så här. Så är den. Plott. Bygge på gård. Så där någonting. Naddets plott. Bygge på gård. Det är jättebra. För vi kommer inte bygga något golv idag än heller. Så att nu kör vi. Hur ska formen på huset vara? För jag vill ändå ha någon baksida typ. Typ den här lilla grejen ska ha som en baksida. Alltså en liten park typ. Sen ska ha en större park här bak sen när jag bygger ut såklart. Och då kommer den här lilla skogen försvinna. Det skulle också vara lite coolt ifall jag kan få det här typ. Efter att jag då glas golv eller någonting. Och ha den här skogen under det glasgolvet. Alltså jag vet inte vad ni får upp samma bild i huvudet som jag, men. Aj, nu kommer jag dö också. Satan i gatan. Och har jag mina gamla PvP-skills för någonstans? Eller skills. Jag är ju en. Men kan här spindeln dö idag eller? Aj, nu är det kört. Kommer den en bebissommer nu? Där är jag helt körd. Jag har ingen mat. Ingen kan sova heller. Jag måste hitta en säng. Finns en säng här inne tror ni? Det ser helt omöblerat ut. Men vi går in och kollar. Jag kan inte säga för mycket. Okej, det var ganska möblerat. Har du en säng här inne? En säng. Är det inte så att man kan sova bara en? Yes, det var det! Yes! Här, nu kan det brinna gott, era jävla. Åh, oh, vad skönt. Åh, oh, jag kan andas igen. Hur hittar jag ut? Hallå? Där. Sådär. Skulle vara gott med lite mat. Jag är riktigt hungrig. Vi kan se. Det är inte så många online, men klockan är 22:30 på kvällen. Så att det är nog därför. Och det är ju för många skolor imorgon. För mig är det inte det, för jag ska på ett möte.
Just det har jag nog inte sagt. Jag driver ju ett företag. Det kommer komma upp mer vid som det här. Men där jag, ja, det här kommer låta lite konstigt. Men som sagt, det kommer upp en informationssida om mitt företag senare. Det är så att jag har tagit, det här är gällande ett UF-företag, det är ungt företagande. Det är någonting som man gör i skolan. När man går en business, alltså jag går ju musik- och affärskapsskola. Så lär man om hur man driver företag och lär mig hur man skapar musik. Vilket är en bra kombo. Om man vill producera musik så måste man också lära sig själva branschen. Där man, alltså fakturering, bokföring, kontakter, och, alltså ni vet allt sånt. Hur man driver ett företag. För musik är liksom ett företag, det är ett jobb. I alla fall. Men då tänker ni, man, vad fan, vad har du för företag då? Vad gör du för musik i företaget? Nej, ta det lugnt. Jag gör inte musik i mitt företag. Jag gör korv. Yes, ni hörde rätt. Det är så att jag har, mitt företag heter Ted's Korv UF. Alltså alla UF-företag måste ha UF. Det är som AB liksom, fast det är UF. Ja, inte riktigt så. AB betyder ju aktiebolag, men skit i det. Ni förstår vad jag menar. Det är som en liten prefix. I alla fall. Så jag helt enkelt, jag framställer korv i ett samarbete med ett företag som producerar korv. Där jag har framtagit alla smaker. Och den har blivit populär. Alltså, nu säger jag ingenting här för skryta eller så, utan det här är sant. Och den har varit med i tidningen och massa grejer. Och jag har tagit mig ända till SM. Alltså svensk mästerskap med mitt företag. Så jag ska upp till Stockholm den, vad är det, 6-7 maj. På Älvsjömässan. Så om ni bor i Stockholm så kom dit för 17, den 6 och 7 maj. Under den 6 maj, det är en måndag tror jag. Då är det mellan, ja, nu säger jag kanske fel här. Jag tror det är en måndag, i alla fall under den 6 maj så kommer jag sälja korv mellan 18.00 till 21.00. Det är ganska sent. Under den 7 maj så kommer jag sälja mellan 9 på morgonen till 3 på eftermiddagen. Så ni är välkomna då till Älvsjömässan. Och jag heter då Tedskorv UF. Jag vet inte vad för monter eller någonting än. Men det kommer komma upp en video om det. Yes! Nu fick jag det sagt. Nu ska vi bygga. Fan, har vi pratat hela videon. Vill vi sätta en trapp in där, en trapp in där, en trapp in där? Nej, det gör vi inte alls. Det här var riktigt fullt. Jag fick bara upp en bild i huvudet. Som vi ser, det är mycket så här ett block emellan som är medieval. Alltså så här. Liksom, ja. Så jag får väl också göra så. Alltså nu ska jag bara bygga hur jag ser medieval. Inte hur någon annan ser det. Jag vill alltså kan vara symmetriskt. Alltså ett block i mitten typ sådär. Så gör jag det helt osymmetriskt. Alltså typiskt jag. Fast det gör jag det. Nej, det gör jag inte. Sådär. Ett block i mitten. Perfekt. Alltså kan jag ju sätta den här skylten utanför huset. Det skulle vara kul att ha en dörr. Ja, jag petig med sånt här. Sådär. Ja, där ska i alla fall vara en dörr. Vi gör så länge. Den kanske, ja, vi kommer, ja, vi gör så. Eller när vi gör så. Så att bygga upp det här. Vad kan vi säga? 4, 1, 2, 3, 4. 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Jag kan inte hålla på och räkna så här hela videon och lovar. Nej! Ja, jag bara ska. Fuck! ggvp.com.se Vad kommer jag nu? Just nu spawn här där jag sov, ja. Hur tar jag mig härifrån? Jag dog här någonstans. Så det var inte så farligt. Jag hoppas inte den blev döva. Jag ber om ursäkt för det dåliga ljudet. Jag har inte min mic här. Ja, i närheten. För att jag bor ju på min skola som sagt. Och där har jag min mikrofon. Och jag glömmer den varje gång. Varje tid. På samma kanal. Yes. Nu ska vi se. Nu fortsätter du bygga. 2, 3, 4. Yes. Så här har vi 4x4, eller så heter det inte. Eller är det 1, 2, 3, 4, 5x5, nej, skit i vilket. Här har vi ett hus. Det är ett jättefint hus, det är vattentätt. Det är flexibelt, du kan ta med dig fickan.
Nej, nej, det är fan det fulaste huset jag har sett. Det ser ut som en fälla för någon typ. Det ser ut som en stol utan ryggstöd. Det, nej, jag, vi kör. Vad ska vi göra, vad ska jag göra nu? Nu får vi nästan gå ner och hugga något, alltså typ gräva typ sten och sen ha. För det brukar man ha när man bygger med divel, då brukar man ha sten. Du vet, ni vet typ kullersten eller någonting. Var vid mitten, det där. Då får vi göra en stenhacka. Kanske två. Så får vi slut på all sten. Så där. Jag vill inte hugga grottan under här. Jag vill inte få visa den för er, men det är en grotta där. Jag har säkert visat när jag upprepar mig nu. Men här är en grotta som jag tänker göra som en liten fin tunnel, liksom en löv och grejer. Så där vill jag inte hugga sten, så jag får gå bort hit. Någonstans här borde det finnas en grotta som kan hugga sten i, liksom. Jag failade först. Ja, det är sant. Ja. Vi kan se här. Här borta är en plains. Där brukar alltid finnas en liten grotta typ. Där har vi en pinne. Där är den gjord av kullersten, men det är antagligen en pinne som kan visa att det är något där. Typ en spanare eller någonting. Är det någon som har gjort en grotta? Perfekt. Alltså hur långt ni som satan. Den är nästan för långt med. Ja, nu tänker ni, men du kan ju hugga in i väggen där. Ja, men ja. Jag är lite speciell. Här är en grotta. Så det, nej, det var det inte. Satan. Någonstans borde finna. Är det en grotta? Nej. Ja, inte hela världen. Ni får se lite natur här. Ja, en fin ek. Här, det här ser där ut som. Eller, här har vi en grotta. Nej, det hade vi inte med. Skit i, här har vi sten i alla fall. Ja, vi kan göra slut på den här innan vi gör slut på allt annat. Nej. Vi kan höja lite kanske till 16. Nej, hör vi när vi hugger sten också? Det är mysigt. Man kan ju deras riktiga såhär njutningsljud. Jag har alltid tyckt att såhär plocka upp blocken här lite såhär tillfredsställande ljud. Lyssna nu liksom. Vi kör 100% på vad som kan höra. Alltså det är riktigt tillfredsställande liksom. Bara lyssna på sånt. Nej, jag är lite annorlunda. Jag kan inte ha samma grejer. Jag kan inte tillfredsställa mig på samma sätt som ni. Men ja. I alla fall. Vi kan se här hur mycket sten, det vill jag också se. Vi lägger den där. Oj, shit! Här var grottan, ja! Här vill man ju inte dö då i första hand. Då kommer jag säkert... Dör jag här, alltså då! Då kommer ni få höra på opera. Den tredje symfonin. Ja. Kom hit då, zombiejävel. Ja, du kunde komma hit. Satan. Nej, du kunde inte alls. Dum i huvudet. Nej, okej, jag ska springa upp. Jag sa inget. Vi blockerar här. Så. Slipper vi se han. Ja, jag slipper dö. Jag behöver egentligen inte så jättemycket sten i och med att videon ska snart avslutas. Men ja, det är alltid kul att ha lite grann. Så där. Och sen går vi upp här. Och nu drar vi tillbaka. Som sagt. Har ni någon idé? Nu kanske det är svårt att formatera sitt text, men har ni någon idé hur jag ska bygga huset eller en bild på något hus som ni tycker utgår ifrån, så kommentera gärna. Eller har ni en video på en tutorial kanske på hur ni bygger ett hus eller vad som helst. Kommentera i beskrivningen. Det ska vara medeltidstema. Så får vi se hur det blir. Nu ska videon snart avslutas och det sista vi ska testa ifall det här passar med ekträ. Yes. Ja, vi har ingen mat, vi får gå. Ja, ni får jättegärna kommentera vad ni tycker jag ska göra för att bli bättre. Alltså, ni vet ju hur, alltså, förr så var ju så här, jag hade flow. Jag hade saker att prata om, nu är det lite så här. Alltså, jag har tappat mitt, liksom, YouTube-flow. Så jag menar, alltså, prata, så det är lätt att jag byter ett samtalsämne. Alltså, allt sånt, men det kommer efter tiden. Jag är lite så ovan, det är typ. Som att man kör bil, sen så kör man inte bil på typ 5 år. Sen så kör man bil igen. Då är man lite ovan, typ, ni förstår vad jag menar. Särskilt nu när YouTube har förändrats så himla mycket, typ. Alltså, ja.
Alltså, ni som var med på den tiden när jag höll på med YouTube som aktivast, då var det lite annorlunda liksom. Nu finns det så här, alltså jag vet inte allt liksom, men det finns en macka. Fick trints, vad betyder det? Ja, men det här passar ju. Tröd. Alltså, är det tråd på tråd på typ skånska eller något? Aha, nu fattar jag. Det är en sån där. Nej, det var inte det. Nej, nu skämmer jag bort mig här. Skit i. Jag tror de menar sån där blå, ni vet. Men det här ser nice ut. Alltså det här kan vi utgå ifrån. Alltså hur vi nu ska få det här till att bli så där eller så där eller så där eller så där eller så där. Det är en fråga som vi kan ställa oss. Nej, men det var länge sedan jag byggde Medieval. Jag är en sån där som brukar bygga liksom, ifall jag tänker en svensk sommarstuga, typ så brukar jag bygga. Liksom Medieval, jag kan bygga Medieval såklart kan liksom, men det var länge sedan. Jag har inte riktigt kvar själva den här tekniken, men det kommer. Det kommer. Som sagt, har ni någon video, har ni någon bild, har ni någon, kan ni formatera i text, så, nu sprängs det här. Så, kommentera det. Kommentera ett litet tips hur jag ska bygga huset. Allt från bild till text till film. Så syns vi i nästa del helt enkelt. Del 2 helt enkelt. I TED på, vad heter servern nu? Åh, nu fick jag hjärnsläpp här. Ja, Dreamses Realm. Vi säger så. Tack och hej. Lever Partey. Hej då.